Avstamp egentligen från start, från när jag börjat. Om vi går tillbaka drygt 2 år som ni verkligen startade första gången. Ta mig igenom lite den resan som ni har gjort. Du kan börja, Fredrik, och så fyll gärna i den. Ja, allting börjar väl... Vad bra att du fick börja. Kör. Jag fick börja ta den. Nej, men allting börjar med en frustration från Niklas sida. Det var så här att första hallen vi hade i Sundsvall startade ett elitlag. Och Niklas var lite sårad över att han inte varit uttagen helt enkelt. De startade en serie. En elitserie. Ja, precis. Ja, just det. Och han var inte uttagen. Precis tillfrågan. Inte, nej. Det var aldrig rätt kanske. Nej, men hur som helst då så... I Sundsvall har vi en sån här tradition, vissa herrar, att vi tar en morgonfika. Mm. Så att Niklas kom in 7:05, kokandes. Och sa, det här funkar inte. Och så sa han till mig att vi måste dra upp en egen serie. Och vi måste göra det bättre än någon annan serie som finns i Sverige. Så då startade vi Superelitserien. De hade elitserien i folkmun. Så vi sa Superelitserien. Serien var lite ditt påtänk. Ja. Det handlade ju om att vi var ledsna för att vi inte var med. Nej, blanda inte med mig. Jag var inte med. Men då gjorde vi Superelitserien. Och det var den serien som vi startade upp. En amerikanoserie. Ja. Med... många var vi första? 24. 24 spelare. Fråga 24 helt random och sa... vi ska göra en serie. Vill ni vara med? Så gjorde vi en amerikan utav den. Och sponsorer hade vi. Vi snygga tröjor. Vi hade ju allting. Allting går ju bra. Från början. Ja. Och där började vi sända efter ett tag. Hur kom det sig då? Var det en... Jag tror det började med att någon sände så här med mobilen på i Facebookgruppen som vi hade för den där serien. Mm. Och sen så var Fredrik den en dag och sände. Och så var du tiltad för att jag gjorde fel. Nej, men jag satt på hockeyn och jobbade då. Så gick jag in så du sände live. Och då hade du tagit med några datahörlurar och satt och kommenterade via några hörlurar som hade kopplat till mobilen. Och då ringde jag och sa, egentligen skulle vi gjort något så här. Vi skulle börja sända, för då hade vi, jag liksom gillade teknik så jag visste att det liksom gick och sända lite enkelt. Mm. Borde sända matcherna riktigt. Så där började det. Med ingenting hade vi. Jag hade en bröback som studio. Allt fick plats där. En mic, ja. En lånad dator. Och en webbkamera var det. Ja. Hur många var som tittade då? 25-50 kanske. De som var med i serien. Ja, ungefär. Men sen fick vi stor hjälp av Temptation Tobbe. Ja. Han köpte en kamera. Ja, det är många som har pytsat in till den här studioresan. Ja. Så att då började vi växla upp, köpte någon systemkamera som används som matchkamera. Så, ja, ni ska få se material hur det såg ut på den tiden. Så att, och sen har det växlat upp. Men första året där så var det liksom, ja, men mest för de som var i serien. Liksom. Mm. Ja. Men jag tror att det tog fart när vi bytte första kameran till en riktig liksom, semiprofessionell kamera. Ja. Och tittar man då runt på paddelmarknaden så fanns det ju bara Johan Håkansson som filmade mobilen om det var VM i regnandes. Ja, för det var liksom, det fanns inte så mycket paddel att se. När vi började spela så kom man på nätet, var det inte så lätt att hitta paddel som inte var på spanska. Nej. Det fanns en gammal turnering som Ernvall gjorde i Uppsala med Maxi Sancho. Det var liksom typ det enda som fanns. Annars fanns nästan ingenting. Danny Dios hade sin han och Gabo och Loreda. Det var lite, fanns på engelska, annars fanns inte så mycket. Så lite, nu streamas det ju, varenda match som spelas i Sverige är i stort sett stream på. Alltså, nu känns det som vardagligt, men då var det lite annorlunda. Så att, jag vet inte om det var det som gjorde att det började trilla in lite folk som inte hade med serien att göra. Då var vi helt förvånade. Det var jättekonstigt. Jag minns när vi hade över 100 tittare, när vi stod och jublade. Peka på skärmen, titta till 100. Var det första milstolpen liksom? Ja, 100 var ju lite cool. Ja, det var cool. Men sen hade vi en milstolpe som, kommer du ihåg det i timmen då? Vem vi missade i chatten. Som kom av sig, ja. Vi missade i chatten att Patrik Ekvall var inne i chatten. och berömde oss. Aha. Med små medel, bla bla bla. Ja, bra produktion. Och det såg vi inte just i sändningen. Och då var man såhär... Vi fokuserade på annat. Ja, men då var vi såg det sen när vi kom hem. Det var ju en miss. Annars var det häftigt. Men det var en milstolpe. Ja, för där, när vi flyttade till Timrå och började, då känns det som det var fler som började se runt om i Sverige. För då höll vi varje tisdag, sände vi den där Superelitserien. Ja. Då. Mm. Och då hade ju serien vuxit till, det var ju över 5 divisioner som spelade då. Och där hade vi liksom börjat snäppa upp. För i samma veva så...
ja, då gjorde vi vår första jobb, eller vad man ska säga. När vi, ja, vi fick ju chansen av Danne Hansson nere i Helsingborg. Som hade frågat Håkansson om man visste någon som kunde streama. Mm. Och då hade ju Håkansson, jag har ju mer eller mindre tvingat Håkansson att sitta och titta på Superelitserien. Ja. Men han fick ju verkligen följa resan. Ja. Och han sa, fan, ni är ju redo för det här liksom. Ja. Och sen var han ju livrädd då när vi skulle komma ner och tänkte att det här kan ju sluta hur som helst. Var det då? Men det gick ju jättebra. Ja. Och efter det så haglar in förfrågningar runt om i hela landet. Så att vi gjorde ett par mil i bilen, ja, kan man ju, ja, säga. Men det var främst det. Och så gjorde vi alla Premier Padel Open det året. Ja. Så det var ju augusti, eller vad det blir, för ett och ett halvt år sedan. Som vi gjorde första riktiga sändningen. Så att det känns som det var liksom lite startskottet. Ja. Och så rullade det på, men sen kom ju pandemin och så tog det tvärstopp och alla tävlingar, allting som var inbokat, det fanns ju ingenting. Och då fanns ni där ändå? Ja. Och då satt man ändå hemma och hade kröpp för att man inte gjorde något, och då sa vi väl att nu, vi gör egna turneringar istället. Mm. Och det har ju blivit en hel del egna turneringar. Ja, verkligen. För där hände ju någonting, då exploderade lite. Vi gjorde den där i januari. Ettårsjubileum. Som inte ens var ett ettårsjubileum. Men det var ju typ. Ja, typ. Ja. Men, ja. I Frihamnen också, där vi bjöd in Kaje, Simon, Pablo, John Larsson och Amanda, ja, och Anna och Antoinette och Sofie Arvidsson spelade. Det var liksom den första stora grejen vi gjorde själv. Men det var det väl sände paket då i Frihamnen? Ja, det var ju också det året på sommaren där, innan coronan hade börjat dåligt. Ja. Tror ni att det är en del av att det blev så stort att det fanns en plats att fylla här? Men det fanns ju inget att jämföra med riktigt. Nej, det är kanske det jag är mest stolt över. För nu känns det som sagt att det är helt normalt att det är streaming. Men, men jag tror att många såg det vi gjorde och tänkte, kan de, då kan ju vi testa. Liksom, och sen, jag menar, det var inte en streaming på SM eller svenska topptävlingar. Ingenting streamas ju riktigt. Vad jag kommer ihåg i alla fall. Nej, det var ju typ någon som satt med mobiltelefonen eller att det var en webbkamera i hallen. Mm. Så att det är väl det som man kan vara. Jag tycker ändå vi har gjort avtryck så. Men, hur känner du för att vara pionjär på det sättet i att sända paddel egentligen? Ja, men det är ju, tycker jag, jätteskoj. Men det tycker jag alla eldsjälare som på något sätt har bidragit till paddelns utveckling. Att det är kul att vara med och kunna påverka och inspirera. Tycker jag är roligt. Du nämnde också i början att tekniken, eller om det var Fredrik som nämnde det, att tekniken var ett steg både och. Ja, men det är väl ändå det som har drivit oss, att vi alltid vill ha blivit bättre. Jo. Nu ska vi också veta att vi har ju noll, absolut noll förkunskap i video överhuvudtaget, alltså att filma. Det ska vi vara tydliga med. Så att vi har ju lärt oss på vägen. Ja, vi har lärt oss ett nytt yrke, kan man säga så. Liksom rent, ingen hade jobbat med videoproduktion. Så. Fredrik är säljare, jag kommer från formgivning och grafisk design. Och så att vi har ju lärt oss det allt eftersom, att hitta nya grejer, köpt fel sak, fått köpa ny. köpt ny. Så att det har också varit en ganska kul resa att testa. Men som sagt, nu sista åren när vi har gjort de här eventen själva, dels på grund av att det inte fanns någonting att sända, och sen att vi tycker vi gjorde dem så pass bra och de har blivit omtyckta, så då har det också blivit, jag vet inte, det har gått som en trappa hela vägen. Jag tycker vi har liksom, och testa nya grejer, bara komma på så här sjuka idéer som att, ja, men ska vi inte åka till Marbella och göra en turnering i Spanien, vi tar med oss allt, utrustning och det. Vad har ni personligen för som största höjdpunkten? Ja, fast vi har ju, jag tror att vi gemensamt kan säga Speedy som vi körde i Frihamnen, med det startfältet, det tror vi aldrig kommer mäkta med igen. Men jag tycker fortfarande att just att vi gjorde en turnering i Marbella, sen att den krockade med fotbolls-EM och EM i padden, vi var tvungna att flytta datum, det var en sak som var kanske lite tråkig, men bara idén att vi fick till det och att vi körde ner hela studion, bjöd in spelare. Och skötte hotellet också. Med allting. Det var, kom in där, vet inte hur många hundratusen vi betalade för att få en hotellrum och det. Och det var ungefär, tjena, där nere är plan, ha så kul. De visste nog inte. Ja. Jag fick noll hjälp, alltså det var... Ja, det var sjukt. Det var katastrof. Det var spansk hjälp, jag tror det var standardhjälp i Spanien. Ja, Patti varnade oss innan och sa att det är väldigt mycket manjana där nere. Som jag kanske också anade, men hur bra har ni blivit på logistik egentligen? Finns det mycket vi skulle kunna levla upp där? Man lär sig eftersom. Det är samma sak när man hanterar spelarna.
Ja, det är ju vissa gånger man har sett hotellnotan och bara suttit i studion och sagt bara, nej, nej, det här går inte, alltså, vi kan inte checka ut. Ungefär lite så. Nej, det är mer att man kommer in på kvällen efter sändningen, ja. Så ser man utanför Lampertis rum att det står några glasskålar och de dricker. Ja, en champagneflaska. Det finns inget värsta exempel, men Lamperti är ju, han är ju rolig i alla avseenden. Ja. Spelar det liksom ingen roll att du inte förstår han, så kan man ju som ändå kommunicera. Men de där grejerna, alltså att hantera turneringar, tror jag, det har vi blivit bättre på, att veta vad vi ska och inte göra. För det är sant, vi omsätter ganska mycket pengar, men det går ut mycket, ännu mer pengar. Så att man måste, det jag jobbar på liksom, det är att hitta vart vi kan kapa kostnader. Det är ju det som är, annars blir det svårt att överleva om man hamnar på minusresultat. Men att, jag menar, att jobba med att vara mer strukturerad. Ja, det är någonting jag har lärt mig på. Jo, sen resan. Tror jag liksom det att ta hand om spelarna på det sättet liksom, det blir ju väldigt så här kamratlig. De är ju så liksom sympatiska. Alla spelarna har alltid ställt upp liksom, både här i Sverige och i Spanien. Sen kanske vi glömmer bort ibland att det är faktiskt elitidrottsmän och kvinnor som vi jobbar med, så att med det här att det ska finnas käk efter matcherna vi fått. Lamperti var inte så impad, han fick ta en taxi till McDonald's. Men då var Lobas nöjd. Lobas fick köra han till Donken. Och samma grej hände ju i Göteborg. Hur viktigt har det varit ändå, så du nämnde, att den kulturen bland de här spelarna som ni har haft känns hela tiden som att ni har varit ganska nära med dem och ganska vänskapligt hela tiden? Och bra. Men jag tror det är det som har gjort att det är så himla kul att göra det här. För att, nej, men sen får vi till The Warrior till exempel, alltså Matte Diaz, Andreas Wall. Tänk på det till nästa gång. Och liksom, då har vi, alltså, det har ju bara varit välmening. Ja. Så att vi har förbättrat oss, tycker jag. Ja, men också att de kom, senast bara Hona var liksom lyrisk. För han tycker liksom, han kanske aldrig syns i tv hemma i Spanien, för han tar sig inte så ofta till kvartsfinal. Nu hade familjen suttit hemma och tittat, de förstod ingenting, men det verkade kul, sa de i alla fall. Men så att alla spelar både här i Sverige och att de ställer upp och kommer och liksom är med på de här eventen som vi har dragit upp själva, det har ju varit nyckeln lite grann och har varit kul liksom, just att det är fortfarande det här en sport som börjar bli så stor, men det är ändå en ankdamm. Ja, men lite så. Så man älskar en sport för att vara mitt i den. Liksom. Hur ofta har ni själv reflekterat över vad ni har åstadkommit från den här sändningen för 20-50 pers liksom, och var glad för 100 till det ni har gjort? Vi försöker påminna varandra att vi ska liksom vara nöjda, liksom ha roligt på vägen och sagt liksom, vi måste, och inte liksom. Men din sambo har ju också sagt att ni tar aldrig något kort med spelarna eller, och såna här grejer. Det är svårt. Man tittar liksom hela tiden framåt. Fredrik är inte på väg till vår nästa event nu, utan han är på väg till vårt nästa säkert, i huvudet någonstans. Ja, någonstans där är han. Nej, men att det är ju kul. Det är som när man kan komma på sig själv, det är när man tittar på YouTube-kanalen och man ska leta fram ett specifikt klipp eller någonting. Och då ser man ju, det är ju ganska mycket att scrolla igenom liksom. Då förstår man kanske att fan, man har gjort ganska mycket. Men milstolpar och det, jag vet inte. Inte än, det kommer. Inte det som jag kan känna, wow. Nej, men det blir nya, det är det som har varit, vi kommer ju alltid på sjuka grejer, så att det som var, det är det som har varit lite, kanske man inte har stannat upp och tänkt till heller, för att hela tiden snurra på så här. Så att, men lite, första gången när vi krev ur hissen när Paquit stod och väntade, då var det lite stort. Ja, då var det. Fast det var mest för att jag tyckte, kolla, han kände igen oss sen Helsingborg. Ja, men vi skulle sända i Frihamnen och så bodde vi i ett centralt hotell i Göteborg då. Så på väg till frukost krev vi ur hissen och då stod Paquit och det skulle också åka till frukost. Och då Fredrik, och vi alla hajade till lite, för då var man fortfarande lite starstruck. Det var alla frös liksom. Ja, i vårat gäng. Ja. Men Fredrik tyckte mest att jag tror att han kände igen oss. Övertro på studiepan. Ja, men så, det är bara kul. Det är som en resa. Dels så älskar man sporten och man har alltid liksom varit, sen vi började med paddel och det blivit så här nörd, man är ned. Och då att vi får leva mitt i ankdammen och känna alla spelarna. Och vara med och utveckla. Ja, och sitta liksom front side eller court side och titta på det här. Det är ju liksom, vi har ju aldrig någonsin sagt att vi är kommentatorer. Och det här är ju som, vi är ju inte det. Alltså, vi är de som sitter med tittarna, som att vi skulle sitta bredvid soffan. Och där tror jag man ska liksom,
och man måste förstå det. Att vi är inga självutnämnda experter och det har vi liksom... Nej, verkligen inte. Utan vi är med i soffan. Vi sitter där med en bira och en chipspåse liksom. När det är padden. Ja. Tror ni det är därför ändå som att... För ni är ju väldigt omtyckta. Det är ju svårt att komma ifrån liksom med alla som kollar och ofta... Väldigt mycket kommentarer man ser och folk hyllar liksom var man kommer. Ja, det tror jag. Alla gånger. Och det hoppas jag. Jo, men så lite... Och sen tror jag att det som var smart från början var ju att vi liksom... var ganska bestämd från början att vi ville ha med tittarna i matcherna, liksom, att de ska snacka med oss och liksom, inte att vi bara tog en envägskommunikation, utan att på så sätt har det byggts till någon slags liten community i sig. Just med flödet på YouTube. Ja, precis. De kan sitta och snacka med varandra under matchen och snacka med oss och vi tar upp och de blir sedda. Det tror jag liksom har varit ganska stor nyckel till... Och riktigt bra också när vi inte har någonting att säga. Ah. Så kan man alltid lyfta fram till exempel Linus frågor. Ja. Nej, men det underlättar för att jag säger det att sitta, att vara kommentator rent generellt om man tittar när VPT sändes först när Antonet sitter själv i 8 timmar. Det är liksom, det går ju inte, det är helt omöjligt. Och ja, så får man gärna, vi sörrar ju på som bara den och får man titta och kommunicera och ställa frågor, det är bara roligt. Det är där vi tycker är skoj. Men vad har varit jobbigast då? Finns det något sånt som du tänker på att det här ändå har varit... Ja, det är ju resorna. Ja. Det är ju väldigt långa resor för oss varje gång. Ja, det är väl det. Det är väl ingen höjdare liksom... packa upp, packa ner och resa och sånt där. Det är väl lite segt. Ja, det tar ju närmare en dag att få upp allting för oss nu. Även om vi är 4 gubbar då som gör det. Men resorna, det... Ja, varför vi sände visst. Det var i Stockholm. Och då känner man, herregud, det här är som att vara mellan Sundsvall och Timrå, att det tog så här 20 minuter att åka rodda. Ja, det kan ju vara en milstolpe på sätt att vi kan få sända norr om Uppsala. Ja, det kan det vara. Jag har aldrig sänt någonstans i Norrland. Det är faktiskt lite... Ni som ändå är liksom lokala Norrlands hjälp. Ja, det finns ju ingen hall vi kan göra någonting i Sundsvall. Jag har inte hittat någon så här riktigt, så hallägare där ute... Skicka in bilder. Nej, men det skulle vara kul att få göra någonting i Norrland. Så det är väl en sån här bucket list vi får sätta upp. Ja, definitivt. Så att, ja. Hur viktigt är det för er? För jag tänker så här, resor ensamma har varit ännu jobbigare. Men nu har ni utan grabbarna hade det aldrig funkat. Nej, och det måste man också lägga i det. Ja. Alltså, kompisar, det är ingen, samma sak där. Ja. Det är inga kameramän eller något. Utan det är... Paddelintresserade. Ja, paddelpolare från Sundsvall som har... riktiga jobb om man ska säga och ta hänsyn till och liksom ändå ställa upp jämt, följer med, ta ledigt från jobb och åker från familjer och är där och packar och jobbar ganska liksom långa dagar när vi sticker iväg. Som också har lärt sig under tiden då. Ja, precis. Och det har också gjort det kul liksom att vi som ett litet kompisgäng som reser runt. Det är ju liksom... Ja, utan då hade jag aldrig fixat annars. Nej, några av dem åker ju inte med om det är för mycket jobb och för lite frit, liksom sitta och snacka skit. Tänker du på Kongo nu? Nej, på Smedberg. Och på Smedberg på Affe. Ja, det låter ju ändå härligt att åka ut med sina kompisar på det sättet. Jag läste en artikel som vi hade skrivit för typ ett år sedan. Och det var en formulering där som jag fastnade lite vid. Det var ju Nordin såklart som hade sagt det. Det är fortfarande så att det andra bolag gör på 10 personer gör vi på 2 personer. Mm. Såklart är det kanske en liten överdrift för effekten. Ja, då var vi ju faktiskt 2. Ja, men exakt. Ja, precis för ett år sedan. Ja, precis. Men hur har ni kunnat vara så effektiva? För det är ju verkligen så att ni har gjort så mycket på så få personer. Ja, hemligheten är väl egentligen... Vi har ju haft en kille från... septemberfilm som har tittat på i stort sett alla våra sändningar och när vi såg att han kikade på våra sändningar i Timrå så tänkte jag så att Niklas, vi måste ju fråga han allt om hur gör vi det här bra och hur gör vi det här bra och han förklarade för mig att det som branschen har svårt med det är ju att konvertera från traditionell tv till digitalt streaming, att de är inte där i processen. Det är som att lära en gammal hund att sitta ganska, helt enkelt. Så att det är den biten de har haft svårt med att jobba med. Och de problemen som vi har hittat, de har vi ju liksom löst själv, kan man ju säga. Ja, det är trial and error att vända igång. Vi har ju massa, till nästa event vi ska göra nu så har vi lite nya grejer. Får vi se hur det är. Ja, får vi se. Vi har ju massa sjuka idéer som är på gång som vi får testa oss fram. Men som vi tror kommer...
ja, men höja upplevelsen liksom för de som är med både på eventen och så att det är det som tror jag har drivit oss liksom också och komma på nya grejer och lära oss, men ibland så kanske vi skulle behövt någon mentor. Ja. Hade sparat många kabelinköp och felkontakter och allt vad det kan också vara. Också shouta till mentor här. Ja, precis. Nej, många felköp har det blivit, det kan man ju säga. Men man tänker också på, det känns ju också som att det är klart det är mycket arbete bakom. Mm. Hur hårt har ni egentligen jobbat, känner ni? Hur tufft har det ändå varit? Ja, jag jobbar nog dygnet runt med det här. Mm. Jag har gjort det sista 1,5 år. Från sjuka idéer och sen bollar jag dem med idén och idén säger med lugn och sen säger han bara ja men det kanske blir bra det där ändå. Då kör vi. Ja, nej, ja. Men det är lite så här periodvis som för vi får ju så här alltid när vi har något event eller om vi sänder någons tävling vi som är inne i padden det är det enda man har på sociala medier och då liksom händer så mycket så tycker man så kommer man hem. Det är nästan det som är jobbigt så här, de här första veckan hemma när det är tyst. Mm. det står ingenting om event eller liksom, inga spelare att prata med och så liksom, gud. Ja, ni går verkligen från väldigt högintensiv tävling till och, lägre. Och det märker du ganska mycket på mig. Ja, då får Fredrik panik. Kan inte sova, sitta och ringa 2:30 på natten. Du, jag tänkte, vi ska göra det här. Fredrik här, så är det ofta, kommer med idéerna därifrån och så får du lite kanske ibland vara lite redaktör. Skulle jag gjort det själv, då skulle vi vara kvar med en mobilkamera i Nacksta där vi sände första matchen. Vi hade sagt att det där kommer inte gå, det där kommer inte gå. Skulle Fredrik gjort det själv, då skulle han stått där med någon så här... då hade det gått åt andra hållet. Ja. Liksom. Så vi, och en så här som bromsar och en som ska springa fort. Och så får vi hitta något vanligt tempo. Men det är där jag tror också nyckeln är att det har funkat rätt bra. Det är rätt övertygad om att kombinationen däremellan... Du tycker det har funkat bra då alltså? ibland. Nej, men men så är det. Har ni haft några värsta moments ni två då? Jag tänker att ni har varit väldigt intensivt. Folk som är med oss ibland kan ju se så här, 5-10 minuter innan sändningen då Fredrik vill hitta en ny låt till intro. Och för mig så funkar ingen utav kamerorna. Och så sitter Fredrik, hörru, har du lagt in den nya låten? Ja, men och så är det fullständigt så här... bara ryk om oss, båda två är tokiga och så får vi igång kameran. Hej, välkomna allihopa till Studio Padel. Fredrik, det här ska bli typ kul. Ja. Och så är vi igång. Ja, men då släpper liksom allting. Ja. Så att, men jag tror det är alltid samma stress. Det spelar ingen roll hur förberedd vi än är. Så det är alltid någonting innan vi kör igång. Ja. Ja, alltid. Men det är lite det man, alltså det är det som man går igång på nu. Ja, men är inte det lite den där rushen av att få sända live och liksom... Ja, rycker den här kabeln så har vi lite problem där. Det behöver du inte göra, men bara så här att man vill att det ska bli bra. Ja, jag fattar. Ja, men ni är också nominerade till årets ambassadör på Padelgalan. Vad betyder det? Ja, det betyder ju jättemycket. Ett litet kvitto på att allt slit, att det är någon som uppskattar. Jag tycker också att det är fantastiskt kul, för det blir som ett litet så här... kvitto eller liksom som ett klapp på ryggen att ni gör det bra det ni gör och sen som jag sa, det som jag är stolt över som, det är ändå att vi drog igång det här med stream, så nu kanske alla tycker att det streamas överallt och det, men så tycker inte jag det var när vi startade, så lite liksom avtryck tycker jag vi har gjort i paddelvärlden, så att såklart oerhört stolt och glad över att få en sån. Kan ni känna er som ambassadör? Kan ni stanna upp och känna att ni har blivit det? Nej. Då skulle jag ljuga så. Nej, det får vi väl se. Men det jag tror, det som vi kan märka när vi reser runt i det, när man kommer in i hallar så är liksom att det är liksom kul, ni är här. Många som känner igen och tittar på sändningar. Och det kanske man var ännu mer chockad vid för något år sedan när vi inte hade gjort de här stora eventen. Så var ju folk som, vi var nere i Helsingborg och varenda tisdag sitta och kolla på er serie från Sundsvall. Liksom, gör det. Är det sant? Driver det? Ja, det är nog ni får ett liksom kvitto i praktiken så att säga. Ja. Precis, och det åter tillbaka till det att vi liksom har tagit in tittarna i gemenskapen och i studion och liksom att de har blivit som en community. Och... Jag tycker padel handlar om det rent generellt, att det är en stor community. Mm. Så att det känns bara bra. Så, jag vet inte om vi ska ta på oss någon ambassadörsroll för padel riktigt, men det är... Men kul att folk tänker på oss. Ja, precis.
Jag tänker också på den här lite, om man går tillbaka lite till resan, men mer från att liksom ha att göra med lokala spelare uppe i Sundsvall eller i Sverige till att nu har ni ändå att göra med, som du nämner ändå, elitspelare i padden. Ni har haft, som ni säger, Paquito här och många, många andra bra stora stjärnor här också. Hur har det till att ha att göra med... Inte så konstigt faktiskt. Ja, det är det som är det sjuka. Ja. Då blir man ju mer nervös om man pratar med Viktor Stjärn. Ja. nej, men det är 9 av 10 som jag tycker vi har hanterat och jobbar med. Är hur skön som helst då. Ja. Alldagligen liksom. Är det förvånande nästan? Är det förvånande nästan över det? Nej, men det visar väl lite grann på att sporten inte är så stor. Det skulle jag vilja säga. Och så länge den kan förbli så här folklig så kommer padden fortsätta växa. Skulle det kanske bli mer diver, mer krav, då tror jag man förstör mycket av det fina som faktiskt finns i sporten. Ja, nej, jag tycker så. Det är snarare liksom att, som jag sa, vi som kanske får liksom snäppa upp lite ibland och komma på att det inte bara är liksom polare vi ringer, även om vi känns som vi är kompis med alla, så försöker vi verkligen nu tänka på att det, mat ska finnas liksom, kan vi hämta dem på flyget, kan vi skjutsa dem dit, försöka göra dem så pass förberedda som de har, speciellt nu när vi har gjort de här turneringarna som ändå är rätt stora, som är mycket prispengar liksom. Det är inga så här Lattjo-Lajban-match som de kommer hit och bara ska showa, utan de är här för att tävla, och då får vi göra vad vi kan för att och hjälpa dem med det. Hur svårt har det logistiska vara i att få hit spelare från Spanien? Ni har varit inne lite på det förut när det har varit en pandemi också. Ja. Och liksom språkförbistning. Du kan ju lite spanska, vet jag. Ja, tack så mycket. Lite grann, men, ja, den är bra, den är grym. Men hur har det varit med det roddandet? Ja, det har varit, där har vi haft mycket huvudvärk. Ja, det var väl framförallt i Hede i fjol. Ja. När tjejerna fastnade. Dels så fastnade de i Holland. Och sen så fastnade de i Göteborg. Ja. Carolina Varo tog dem in. Vill inte släppa in dem. Och de var ju först en hel dag. De missade ju en dag för sent. Brände dem. Så de kände vi ändå lite lugn. Ja. Men då sen, det var bara strul. Nej, men så ringde jag ju Patti och sa, hinner ni? Ja. Ja, hur lång tid behöver du värma upp? Ge mig 5 minuter. Ja. Och då gjorde de. Men det var... Ja, den, och det så, osade. Ja. Och när vi skulle ta dem till Frihamnen var det massa då, Gård och Ruiz fastnade i Köpenhamn. Ja, just ja. Ja, det har ju varit tufft liksom, speciellt med det har ju varit pandemi nästan hela tiden. Så det har ju varit... Så vi hade ändå lärt oss att hantera jobbet med flygresorna kring. Ja, men det är också säkert, vi lärde oss en till shout av bokningsansvar. Ja. Någon... Finns det någon där ute? Hör av er. Nej, men att vi, det är också så att man förberedde på ett annat sätt då än vad vi gör nu. Nu får de lösa resorna själv. Mm. Och sen, skönt att lägga över det lite. Ja, men det blir mycket enklare. Det är bara onödigt att vi ska göra det egentligen. Mm. Om du tänker lite om paddelmässigt, det är 2 år tillbaka som ni har varit med verkligen. Sen har ni varit intresserade av paddel även tidigare så. Men hur skulle ni försöka sammanfatta hur det har förändrats från tidigare och när ni kanske började intressera er tills nu? Nej, men alltså, tittar du, man måste ändå särskilja på paddel vart man är i landet. Mm. Paddel i södra Sverige, Stockholm, Norrland. I min värld så spelas det som 3 olika sporter. Stockholmarna matar ju, alltså det ska vara så hårt som möjligt, och sen tycker jag när man kommer ner till Helsingborg då är det liksom mycket touch, och i Sundsvall, vad har vi där? Och Norrland. Jag är bara rädd att vi ska tappa massa tittare från Stockholm. Nej, men alltså jag tycker det spelas 3 olika, och tittar man på våran region till exempel, om man tittar kanske 2016, då skulle man göra hårda stracket som fanns och man skulle kötta på, och det gör ju ingenting om du träffar väggen före, bara den var hård liksom. Jag tycker när man går till hallarna idag så ser man att folk tittar generellt mer på paddel och försöker lära sig själva spelet, och där har det väl förändrats mycket i våran region, att man det blir mer touch, blir mer taktik, och det förstår man ju också när vi har ju en tränare i heltidsanställd i Sundsvall nu, Fredrik Häggman då, som har gjort ett hästjobb och skola in nya paddelspelare i rätt bana och i rätt riktning på en gång. Så att jag tror att padden förändras med tiden just på grund av att vi har tränare, kompetenta tränare runt om i landet som lär ut på riktigt
och rätt och riktigt på en gång. Mm. Kan ni märka det även liksom i det här flödet som ni kör på YouTube så här, kommentarer? Kan ni märka även att folk är mer intresserade kring tekniska grejer och sånt där också där? Det är alltid samma fråga. Vad är det för rack? Vad är det för rack? Vad är det för rack? Så, ja, det får vi jämt. Ja, men det tror jag också. Men sen tror jag också så här, det beror på lite, vi har ju liksom olika, det märker man kanske beroende på vilka som sitter med oss i studion. Mm. Så här, för som man var helt ärlig så, de kanske inte ska fråga mig och Fredrik i första hand rent tekniskt hur vad de ska göra för att levela upp sitt spel. För de, det tror jag inte de förväntas heller. Så där finns det lite skillnad. Men jag tycker också att man ser en skillnad på svensk paddel om man tänker på elitpaddel mot för hur det var när vi började streama. Och om jag tänker bara tillbaka 2 år sedan vid Helsingborg på det spel. Och så jämför man med den satsningen Simon gör nu med Danne och liksom Kaje. Mm. Och alla liksom verkar vilja ta steg och satsa och så att det blir, det är det också som jag tycker är kul med många tycker jag kanske att om vi tar hit topp 20 spelare och ska matcha upp dem mot svenska par så kanske det är lite som offrar dem lite grann. Mm. Men samtidigt är det kul att se vad som, för det finns sådana nivåer i det här spelet hela tiden. Och det har också, och det har också varit kul när man, en match jag tittat på väldigt många gånger, det är när Victor Stjärn och Bonfré möter Yangas och Lamperti. När Bonfré smärsar lampan i. Ja. Men då ser man också vilken stor skillnad, vilken typ av spel, vilken spelskillnad det är på de här spanska paren kontra svenska. Och sen ser man deras resa som de har gjort från Frihamnen för ett år sedan till de är idag. Ja, det händer så mycket. Det händer så extremt mycket. Men ja, men det, fortfarande är det ju grym nivåskillnad. Ja. Elit, alltså spansk elit och svensk topp. Små steg hela tiden men ändå stort emellan. Ja, ja, men det kommer. Mm, det kommer. 2 år så har vi garanterat en spelare. Är det inte Amanda Girdo så är det Vindahl som är där och klättrar. Ja. Det tror jag. Vad ser ni i framtiden för Studio Padel? Konkurs. Okej. Om ni inte Järnblöden. Nej, men alltså vi har ju lite grejer på gång som vi planerar så hela tiden. Det är det ju alltid. Vi har alltid massa så här sjuka idéer. Sen är det som sagt, vi har ju det här året har vi fått anpassa oss lite grann eftersom det kanske inte har varit så mycket tävlingar på svensk mark som vi kan åka sen på grund av pandemin. Mm. Och de event vi har gjort, det måste vi kanske anpassa oss efter de stora tourernas schema, vilka spelare vi kan få till när de svenska spelarna är ledig. Så att vi fortsätter planera och hoppas att vi ska kunna strukturera upp oss lite mer, men jag tror att de bästa idéerna kommer ändå lite på uppstötsen då. Jag har i alla fall bucket list, 2 grejer. Vi ska till Island och sända utomhus. Och sen så ska vi med Björkman till Maldiverna. Ja, Island och Maldiverna alltså. Då är jag klar så. Lågt. Ja, och hemmaplan för dig någon gång i Norrland. Ja, men Norrland skulle vi behöva. Ja, det skulle vi också vilja göra. Vi skulle ju vara jättekul att få göra ett event i hemma i Sundsvall liksom. Mm. Så det får väl också ha som på to-do-listan. Ja, det måste vi lösa på något sätt. Vi får se helt enkelt. Men det är som du säger, ni har ju tagit steg hela tiden så det kanske kommer också. Vem vet, kanske blir New York i sommar. Ja, någonting. Ja. Exakt. Mm. Ja, men underbart. Nej, jag känner mig nöjd. Det blev lång tid, men det var också kul att lyssna på er. Ja. Intressant. Lite att klippa. Ja, det blir lite att klippa här nu. Du sitter nu och bara skakar och hövdar. Fan i helvete, får vi ihop det här. Så är det alltid. Ja. Nej, det går bra. Ja, nej men tack. Tack. Ja, tack själv.